Universum är ju faktiskt stort. Vårt solsystem är stort och universum är jättemycket större. Så för att kunna mäta lite avstånd så behöver något som går väldigt fort här. Vad går fortast av allt? Ljuset. Ljuset, precis. Och för att då måste vi först veta hur fort går ljuset. Och det är det vi ska mäta nu. Vi gör ett experiment. Då ska vi använda en sån här formel som man liksom använder för att räkna ut hastighet. Kadir, kan du den? Ja. Kan du skriva den på tavlan då? Velocity. Hastighet, ja. Lika ja. Med. Så. Ja, och S och T står för? Sträcka och tid. Sträcka och tid, ja. Man kan tänka sig kilometer per timme till exempel. Så vad vi ska göra, vi ska mäta sträcka, vi ska mäta tid och så kan vi räkna ut det. Och vi ska använda en fin apparat som kallas för oscilloskop. Ni kommer närmare att titta lite på den. Så vad vi, här har vi nu ljus som går ut, det går genom en lins och så studsar den på när och tillbaka. Och då så registreras det här tillbaka, det går en elektrisk signal här. Och den där kurvan upp här, det visar liksom hur lång tid det har tagit för ljuset när det kommer tillbaka hit. Och nu kan man ställa in en liten grej här, ni ser att den där rör sig. Om man ställer in den vid toppen där. Då kan vi säga att liksom, här har vi när ljuset har nått hit nu. Nu är det uppgift så att ni ska flytta den här längre bort. Ni får mäta hur långt bort ni flyttar. Så ni hittar på själva hur långt. Och sen så kommer det att ta längre tid när den kommer tillbaka. Så den här piken här, den kommer flyttas en bit bort. Och så skruvar den nu. Så ser vi att den där börjar röra sig. Så ställer ni in den piken där och så kan man läsa av tidsskillnaden. Så har vi tidsskillnaden och så har ni sträckan och så räknar vi. Mm. Har du förstått? Ja. Då kör vi! Okej. Då ska vi börja med att vi... Dra måttbandet. Ja, någon måste hålla i här. Så ställer vi den på 6 meter. Så. Ja, nu! Där, ja, där har vi den. Bra, det där är bra. Och det här är... Typ 6 meter. Då får någon ta och skriva där på tavlan så vi inte tappar bort våra siffror här. S lika ja. Och sen så skriver du var det stod 6 där uppe. Kommer ni ihåg hur man gjorde här nu då? Ja, den här var det inställd på den. Ja, det var den. Precis. Ja, där. Där, typ. Där, ja. Och kan ni läsa av vad det är för tidskina där nu? 40. Just det. 40,4 till med nanosekunder. 6 är ju samma sak som S. Ja. Dividerat med 40,40. Det är ju fram och tillbaka. Mm. Så då borde vi ta D dividerat på... Ska vi ta båda om dividerat på 2 eller? Ja, man kan tänka sig hur lång sträcka ljus gått? Det har gått fram 6 meter. Och så tillbaka. Just det, vad blir det då? 12. Det blir ju 12. 12 meter, det håller jag med om. Så då är det inte 6, eller? Nej, den är samma. Tiden är samma. Ja, tiden är samma. Vad är 12 delat med 4? 12 delat med 4 är ju 3. Ja, och så är det bara en tiondel utav det då. 0,3. Precis. Ja. Men ja, vad är det som fattas här då? Enheten. Enhet, bra. Vad har vi för enhet här då? Meter. Meter. Nanosekund. Nanosekund. Precis. Vet ni, vad är nano då? Vad är det? Jag menar, vad säger vi? Kilometer och tusen meter då? Millimeter är en tusendels meter. Kanske miljard. En miljard, hur många nollor är det? Det är 9. Det är 9, precis. Så om vi ska få det där till meter per sekund, vad får vi då alltså göra? Precis, bravo! Det där är faktiskt väldigt bra räknat för att det är nästan precis det som är den liksom, perfekt mätta ljushastigheten. Då kan vi använda det för att gå vidare i att liksom då räkna ut hur stort universum är. Våra mästare har nu räknat ut att ljusets hastighet är ungefär 300 miljoner meter per sekund. Så nu har vi kommit fram att ljuset går alltså väldigt fantastiskt fort. Det tar bara en 5 sekund för ljuset att åka till månen. Och faktum är att det är så vi har mätt avstånd till månen jättebra. När Apollo-fararna var där så satt de en spegel där, precis som ni gjorde nu. Men när universum är otroligt mycket större, så när man ska se ännu längre bort och mäta avstånd, då finns det andra metoder som man kan veta, till exempel en del supernovor, hur starka de är, så ser man hur mycket av ljuset kommer hit och så kan man räkna ut avståndet och sådär. Men det som är spännande också är att
Ja, det tar ju en viss tid ändå för ljuset att komma hit. Så att man då tittar väldigt långt bort. Och då har faktiskt ljuset tagit lång tid att komma hit. Den närmsta stjärnan. Den ligger, eller då tar det 4 år drygt för ljuset att komma från den, ett Alpha Centauri, till oss. Och då brukar man till och med säga så här, ja, då ligger den 4 ljusår bort. Så man liksom säger ljusår, det är en distans istället. Så långt som ljuset går på 1 år. Och om man tittar på Andromeda-galaxen, närmaste galaxen här, den ligger 2,5 miljoner ljusår bort. Så när vi ser ljus därifrån, ja, det var det för 2,5 miljoner år sedan. Och det ljuset som kommer från närmsta stjärnan, ja, det var väl då när ni gick i 4:e klass då ungefär. Det är festligt att tänka sig. Och allra längst bort ljuset, som nästan universums början, det är 13 miljarder år sedan. 13,7 miljarder år, så gammalt är universum. Men det får vi lära oss mer om sen. Om våra mästare skulle åka med ljusets hastighet så tar det 1 sekund att åka till månen och 8 minuter till solen. Till Pluto tar det mellan 4 och 7 timmar beroende på var i sin bana Pluto är. Till närmsta stjärna, Alpha Centauri, är det 4,2 ljusår. Det betyder att våra mästare har åkt i ljusets hastighet i 4,2 år. Till vår närmsta galax, som heter Andromeda-galaxen, tar det 2,5 miljoner år att åka. Forskarna försöker beskriva hur stort universum egentligen är. Och av det som människan kan observera och se så förklarar det att universums diameter är ungefär 100 miljarder ljusår. Det är väldigt stort. Forskarna är ganska säkra på att det inte finns en gräns. Men universum är förmodligen inte heller oändligt. Vi kommer att berätta mer om universum i kommande avsnitt. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Man sen väl kommer upp där så ska allting funka bra. Det är väldigt mycket man måste lära sig och man måste träda på det.